Ursäkta, i veckan kunde vi läsa att finländarna älskar fryspizzor. Om man fördelar mängden fryspizzor vi äter på årets alla dagar, äter vi ungefär 100 000 pizzor per dag. Äter ni fryspizzor? Jag äter fryspizzor, men det är på order av min läkare. Vad är det för en läkare? Doktor Ötker.